kjære venner, og for alt er grymt bra med. Da henger vi. Vi skal äntligen alltså ta vår nya driftbil för en spin. Wow, kolla på den, lampa på den. Det här är vår nya driftbil. Den är inte helt klar som ni ser. Det är fula fälgar på och vi saknar en spoiler. Spoilern gör inte hela världen liksom. Kanske klaras ut av spoilern då. Men det är i alla fall vår nya driftbil. Alltså den ser så cool ut. Det är en riktig driftbil. Det är en riktig driftbil. Jag är dock rädd att inte vi har några driftevent ute på stan. Vi får se hur det går. Åh, just det, jag glömde bort! Oh my god, skojar ni? Oh, va? Eller nej. Jag glömde bort, åh, vad coolt! Okej, det här är häftigt. Det här är häftigt, jag glömde bort att vi satte på tiresvåg på bil, alltså. Vi satte på det förra avsnittet, för nu missade jag, glöm inte att kolla in det, alltså. Det borde finnas en lite höger card här någonstans i ett av hörnen. Annars så, alltså, holy shit. Den där raken syntes. Det är första gången vi får tiresmoke till några bilar. Jag ska kolla Halo Shipments förresten. Då kanske vi kan få till tiresmoke, något kul. Nej, get more. Då måste man köpa, tror jag. Alltså det är ju nice att köpa shipments. Jag ska inte säga ingenting om det. Men man behöver ju inte. Alltså det är det som jag gillar med microtransactions i det här spelet. Det är att de tvingar dem inte på. Alltså vi har fått jättemånga shipments utan att betala en enda krona för microtransactions. Så att det är faktiskt väldigt, det är bra för EA ändå, så att de inte så här trycker ner microtransactions på oss liksom. Bara vill du ha den, du måste köpa. Utan vill man ha lite extra neoner extra snabbt, då kan man köpa. Annars så går det jättebra även att få allt coolt utan att liksom så här bara köpa shipments. Så att det är alltså bra, det är alltså bra. Vi har dock inga drift event, så att den här driftbilens tur blev väldigt kortvarad. Nej, det är rätta lite. Vi har en driftzone framme. Vi har driftuppdrag. Target 25 000 ska vi få. Vi fick 11 000 på den förut. Okej, okay, let's go. Kommer det här gå bra? Det vet jag inte. Vi har 115 poäng än så vi. Åh, vad konstigt. Okej, okay, kom igen då. Håll i den här driften. 6 000. Alltså den här bilen är helt opimpad, så att jag ska inte, kommer inte bli super-arg på det ifall den inte liksom langar bästa resultatet någonsin. Mig själv också dock. Det är mig, jag tar på mig det här. Det var jag som failade den här kurvan. Jag tror inte vi hade kunnat ta den här fast vi hade... Nej. Även fast vi hade tagit kurvan. Men det hade ju... Det hjälpte. Bättre mer än vad jag gjorde. Okej, vi ger ett försök. Sista försöket. Okej, okay, kommer vi kunna langa driftbettan här eller? Kom igen. Åh, 2000. Multiplier. 2. Kom igen, tappa inte 2. Okej. 2. Okej, vi tappar 2. Kom upp med 2 igen. Kommer till 9. Okej, upp på 3. Okej. Hur mycket? 13 000. Okej, vi fick 14 000. Så att inget vidare. Nytt rekord fick vi. 27 stycken stjärnor till behöver vi få en gratis treatment. Ja, okej. Vi kör den här då. Så att den här bilen kommer få mer användning för sen. Men just nu så är det tråkiga tider alltså. För vi har inte så mycket. Jävlar, för att han lyfter. Tråkigt. Okej, det speedar 210 km i timmen. Det borde vi kunna göra. Vi har ett mål att spela, så det kommer på typ 324 km i timmen. För då låser vi upp en spoiler. Alltså på riktigt, ärligt talat. Eller då låser vi upp avgåsrör. Jersey Shore in the house, alltså. Oj. Okej, bara you got the rock. Nej, då har vi inte. Bara kör. Alltså, titta, hon är riktigt rakt på. Okej, reach your finish line in time. Oh lordy, nu kör vi. Varför försökte jag drifta den här bilen? Det var inte det bästa man kunde göra. Det var det bästa väl val, alltså. Vi ska få reach your finish line in time. Jag hoppas att Thailand är det Need for Speed Payback. Alltså, jag lever för det här spelet. Det är så kul. Vi sitter i vår Audi här. Jag gillar den. Den är fett cool. Den är riktigt mördarbil. Men den här nummerplåten, alltså, den passar inte in. Det är såhär Need for Speed Rivals nummerplåt. Det är kul att man kan få nummerplåt från andra spel, men just den här väntar jag vidare. Supersnygg, alltså. Okej. Kom igen, sväng runt. Åh, nej, vad gör vi? Jag vet inte hur vi kör på. Okej. Så att hon snodde någons telefon, alltså en lieutenants telefon. Vad gör du som händer? Vem ringer? Nej, sluta.
can't stand that bimbo. One good thing about blowing this cover. Jaha, så att hon hade kamera så bara så här fallet till den bara TTY eller DFF. Alltså okej, okay, jag vet inte då. Sen så bara catch that, alltså okej. Är klockan, är klockan. 20 sekunder på oss, komma till finish line. Och vi behöver alltså på. Ja, vad är det som hände? Vad är deras plan? De berättar lite nu. Okej, men så att de har någonting stort planerat. Vi vet inte riktigt vad det är än. Jag ser fram emot att få reda på dem. Låt det fett spännande, Kom igen, Eller med mållinjen. Event complete. 2 minuter prick. Nej, sluta. Är jag fortfarande underclub eller vad händer? Okej, Cyber, hur mycket fick vi? Fick 230-40. Åh, det är så dåligt. Ändå en omåttad bil alltså. 8-4 där och 14. Alltså, hur mycket pengar får vi inte vi? Okej, mittenkortet, let's go. Åh, 6. Hjälper den så mycket då? 183-178. Ja. Det är visst, trade in den. Men det låter upp en trade in, alltså vi borde inte trade in den, det var en bra grej. Men nu när trade in 5 kort så låste upp en ny grej, så att det är därför trade in den. Nej, sluta. Är jag fortfarande kvar eller vad händer? Stackaren när han gjorde voiceover här. Okej, okay. Quest time progress, låste upp ett nytt uppdrag. Vi har vår Audi. Vi är hype alltså, hazy exit. Vi har ju också sen att vi ska köpa en drag race car. Åh, oh, vi låste upp shipment. Get that convoy job you did for Weir wasn't a flip. I'll have another job for you soon. Expect me. Okay. Nice alltså, så det var bra att vi lyckades göra det. Vi rånade bilen för inte alls länge sedan alltså. I'm knee deep in cloak and dagger crap. I wish I knew what it was all about. Wow, really? Cool. Maybe you should pull out. Sounds dangerous. Nah, Beat's driving bank robbers around. I'm sticking with it. Besides, the money's great. Okay. Ja, det är lite läskigt alltså. Men det är sant, vi får fett med pengar. Det är dags också. Okej, shipment. Base shipment, let's go. Hoppas på någonting då, hoppas på det bra. Kom igen, 10. Åh, nitro! Alltså inte hela världen, men det är ändå nice. Och 5 tokens och sen pengar var ju helt ingenting. Okej. Så vi fick rå eller ljusblå turkos nitro. Fartprocent, nej. Det är inte så tokigt. Vi ska typ 100 meter fram här. 150 meter prick och så ska vi möta Ramirez. Hello, homie. Hur är läget på honom alltså? Vi borde måla om vår Audi sen förresten. Eller alltså, den är snygg som den är. Åh, vad den där bilen vill vi ha. Åh, oh, vad är det för många bilar? Åh, jag tror. Hur många cop cars måste du ta för att få dem? Någon. Det är terribly disappointing. See you around, Miller. Alltså, jag gillar de här mötena när man så här, möter typ så här gängbossar och ledare. Jag tycker det är ascoolt. New mission unlocked. Okej, okay, let's get it. Poppin'. Det säger man så, nej det gör man nog inte. Vi börjar röra sig hitåt där. Okej, ett till jobb och sen så ska jag alltså träffas med den här brokern. Väldigt så här, med typ ingen info om den. Människan alls, det är bara helt såhär knäpptyst. Den där vet jag inte är broker. Men ett till race alltså, ett till uppdrag. Alltså typ såhär, pussa någon dit eller bryta sig från polisen. Så kommer vi alltså låsa. Eller kommer i alla fall få träffas, okej okay. 178 km/t var målet. 220 satte vi. Det är bara värt en stjärna då. Jag tror det var 2 stjärnor, det hade känts som 2 stjärnor. Det hade inte varit helt dumt. Nej men vänta lite, vart ska vi? Är det uppdraget där? Jaha, vi har satt waypoint här, eller? Jaha, varför vi satte waypoint här? Vi ska bort till terminal escape point. 195 rekommender vi, 185, 130 eller 175 något annat. Ouch, okej, okay, så vi ligger lite under. Men vi får hoppas det går nå. Jag har ingen aning var vi kör någonstans, vi följer efter waypoint. Det var dumt att bli stark. Ärligt talat, och vi möter The Broker. Kom igen, vi har ett uppdrag, terminal heter det. Precis framme nu. Jag vet inte vad något att vänta oss alltså. Lite spännande, okej, 183 vi, 185 rekommenderat. The Broker, låter lite spännande. Vem är det här? Är inte det Ramirez igen? Känner igen honom, eller hur? Han skjutsade innan. Ja. Oh, jag såg bilen innan. Han bara, kom här, men du vet att det måste. Du såg Audin så på parkerad.
samma fälgar, samma färg, samma allting som förra gången. Den bara, åh nej, samma chaufför. Och den bara, jag kan klara. Den bara, jag kan visa. She called att the broker är en tjej, eller? Okej, okay, coolt. Åh, nu kommer snuten. Åh nej, det där är inte snuten. Eller? Var det där specialpoliser? Eller? Åh nej. Är det verkligen polis? Oh, nej, det är det inte. Okej, det är The House, va? Eller? Ser ut som det. Du är på att kryssa in i vägen. Där kunde vi... Nej, vad det? Okej, då. Eller? Det är det The House. Jag tror det. Åh, Paula, hej då. Nej, det vet jag. Det ska vi inte göra. Men, oh my lord, alltså Ramirez, jag hoppas att ni tar på Paula, för nu kör vi. Oh my god. No idea. I get a random flight at the airport. Det är väl läskigt. Stackarn. Det är så det kommer vara, att du sitter ute och det snabbt i 5 grader, man vill inte. Alltså jag älskar att det är svenska som brukar, det är så jäkla värt. Alltså. Det är så, de är så jäkla grymma. Det är så där man gillar att Sverige bara fortsätter bara köta på i gamingvärlden, alltså. Det är skitkul, man lägger in såna små roliga saker, alltså. Nej, det är såhär som innan också, de bara typ så här. Nice weather, har bara sett en sån här stel moment. De såhär... Tråkigt. Okej, nej, svenskar alltså, riktiga legender. Ghost game som man langar på. Okej, soft. Reach escape, har vi inte gjort det? Okej, vi håller på att köra in mot... Nej, jag skojar bara. Aha. Jag trodde du blev av med dem, men så vi både polisen och The House efter oss. Alltså, åh, du var snabb i polen. Oh my lordy. Men så ska jag leverera snubben till flygplatsen. Han ska hoppa på ett plan, han vet ingenstans. Ingen aning vart han ska någonstans. Jag hoppas också att han skulle att han inte ska till Sverige, alltså. Såhär, Mallorca någonstans, nej, ska de ta istället, liksom. Det är såhär, Thailands svenne kan han bli också. Det är chill. Jag klagar inte. Åh nej, jag har druckit. Okej, 39,6 km. Åh, alltså, vi ska ju drifta på det. Det ska en bra bit. Och här är både polis och The House. Alltså, oh my god. Det är här med hur många som helst. Oh my god, den där polisen fick smaka. Man var inte Arthur Kaxi, den polisen. Var inte Arthur Kaxi, ja. Åh. I'm not the type to stay away from trouble. I like getting out of it a little too much. Okay. I know. Do your thing, Miller. Okay, okay. Så att vi har 150 000 poliser efter oss, först och främst. Men, i den här körningssäkert så fanns alltså någon teknologi som tillhörde någon kontraktor utanför Asien. Eller i Asien. I östra Asien. Oh lordy. Okay. Okay, det låter galet. Oh my... Okej. Spännande. Läskigt då. Vi behöver dra det ifrån. Kan vi göra någon sån här Stranger Things-grej och bara sänka den här tunneln då? Det hade varit så fett att vi börjar på sån påse. Okej. En minut kvar. 0 meter kvar. Escape. Hur mycket stålar fick vi? 2,53. 14 000. Och så klarade vi... Hade vi någon sidebet? Jag tror inte det, va? Nej. Eller det klarade vi. Jag tror inte det fanns någon sidebet. 6 ECU. Kom igen. Den är bra, 188 av 183. Jag tar den. We'll take it. Terminal mission success, questline progress, sista uppdraget. Nu får vi se vem The Broker är. Så. Ja, jag är taggad, okej. Okay. Får se om de ringer oss nu. Du blir av med snutan så blir vi av med allihopa. Oh lordy. Ska vi The Boss? Åh, 5 km ditåt. Okej, spännande. How about you tell me that in person? Yes. It's time. Men något såhär läskigt lugnt. Jag tycker det är lite freaky, alltså, för ärlig. Jag blir såhär... Det känns lite weird. Det känns som det är någonting lurt på gång. Det finns på gång, det är på riktigt. It is time, alltså. The Boss. En kilo, en meter kvar. Okej. Okay. Your secretive benefactor has finally agreed to meet you in person. Okej, nu kör vi. The Broker, hello. Åh, snyggt bilval. Helt tomma där ute dock. His cover so he could get you on a list. Now it's time we made use of it. Hang on, I don't even know your name. Call me the broker. Not much to go by. Do one more job for me. Then you decide if you trust me. If you make it out alive. Paula? Se på se dig? Nej, hallå. Ja, det är typ så här förväntar mig typ så här fika som i Batman, slutet av Batman-trilogin liksom, bara sitta Alfred där och bara typ så det jag förväntar mig. There's no way they won't see through this.
set you up with a bulletproof identity. People don't see what they're not looking for, Miller. Trust me. Så vi ska alltså klä ut oss, eller vadå? Var det en disguise in the glove depot? Om vi håller på att klä ut oss. I'm almost there. Look, whatever you do, stay quiet and don't do anything reckless. Got it? Reckless? Me? Okej. Okay. Så vi ska alltså typ såhär mata upp the house-människor, eller? Vilka ska vi mata upp? Det här är läskigt. 500 meter bort igen dock, men okej. Okay. Så vi är alltså en förklädnad. Ja. Oh. Okej, okay, okej. Okay. Jag är lite nervig över det här. Det kan bara sluta illa, känner jag. Alltså, jag känner bara att det kan sluta illa. Och vänta, vi ska bit. Åh, jäkla vilket topp. Åh, vi missade det totalt. Vad tråkigt. Åh, vi failade. Åh, jag orkar inte. Vilken fail. Det hade varit fett coolt att sätta det hoppet, alltså. Jag såg det för sent och... Gud, vad den Audi är fet, som ser jäkla cool. Nej, vi ska upp, va? Okej, okay, ja, klart. Jag tror vi kanske ska ner det. Sidebet, get 5 near misses. Det kan vi göra. 5 och 6, inte jättebra betalt, men helt okej. Okay. Det är 500 000 också. Skojar du? Nej. Nej. Skyssar vi Navarro just nu? Oj, reach all targets in time. Okej, okay, okej. Okay. Sätt den här först då. Men nej, på riktigt, skoj nej. Så vi ska alltså skjutsa Navarro. Vi sitter här bredvid henne. Okej, okay. Vi ska få ner en missingspress, vi får till dem bort det. Är det här? Okej, okay, det här vi ska säga, jag såg inte. Oh lordy, vi skjutsar alltså Navarro. Hoppas inte hon ser oss. Oh, oh my god, den Volvo. Ser du däckarna? Oh my god, de coolaste bilar hon har sett. Vad coolt. Det där var viktigt, det var viktigt, det var viktigt. Okej, vi tar den framme. Oh my god, sorry, vi måste skaffa en sån Volvo. Vi måste skaffa en sån Volvo. Okej, så att det är någonting med han... Är inte det där vår polare? Så att Navarro har alltså hon någon som The Collector som är mycket högre än henne, eller? Hon var ju väldigt nervig runt honom. Läskigt. Så jag håller på att åka och leverera eller plocka upp sina info och snacka med massa människor. Fyra stycken olika... Oh my god, en polis. Just det, de kanske betalar... Ja, de betalar polisen. Ja. Åh, oh, vi fick en chip. Okej, okay, så att de betalar alltså polisen the house. Eller vet du det? The house. They still haven't caught Morgan and his crew, though. They'll get him. No, they won't. Not without help. How are we on the Skyhammer? Skyhammer? Vad är Skyhammer? Är det som en teknologin som är i bilen eller Skyhammer? It's on its way. Det låter som typ såhär, typ kontakten typ från Asien. Åh, 20 sekunder kvar. Åh, det är tight. Åh, gasa. Åh, vi kommer inte in, va? 15 sekunder kvar. Kom igen då. Kom igen då. 15 sekunder. 10 sekunder. Åh, snälla. 8, 8, 5. Åh, vi hade sista sekunden. Oh my god. Åh, vi hade sista sekunden. Vi hade riktigt sista sekunden, alltså. Vad är Skyhammer för något? Vad är Skyhammer? Och varför låter det så läskigt? Åh, nej, vi missade vår near misses. Jag glömde bort den. Ja, det var inte så mycket pengar. 1 och 4 lappar. Aj då. Okej, så Skyhammer is a go. Men vad är Skyhammer? Speed loss upp. Det är bra. Det behöver verkligen. 184. Den är 1 och den tar vi. Vad är Skyhammer? Drive destination 1700 meter hitåt. Alright, one last destination, then you're off the hook. Then you're off the hook. Alltså, vad läskigt. Hey, that driver, where'd you say you found her? Not sure. Why? Do I know her? Is she a street racer? Don't think so. Strictly professional. Well, she's fast and quiet. That's a rare combo. That she is. Keep her on the list. Oh my god, vad läskigt. Alltså, vi är bara inne med the house. Vad sjukt. Hon har ingen aning att det är vi som kryssar det. Hello. Oj, vad hög Audi var. Vad skönt, så gött. Jag tror det är mycket lägre. Oh, yes, you will. Okej. Okay. Det där var the boss mission. Coolt, okej. Okay. Jäklar, vad brutalt är det. We did it. New car. Vi låser upp en Ford Fiesta. Helt okej. Okay. Eller Ford Focus var det med. Sorry, jag tror det var en Fiesta.
Honda, Honda. Inte tokigt, inte tokigt. NSX:en, riktigt fin. Och en Civic då. All right, inget hängepig rassi. Men coola verkligheten i bilspel. Åh, vi fick en shipment. I bilspel är de inte super duper taggade liksom. Of course she is. I don't know what it is, but the cops are in on it. Is she mentioned something called Skyhammer? Just how many strings is that woman pulling? Doesn't matter. She can't stop us. How did you find that out anyway? Drove her around town while she bribed all her lackeys. You know, girl stuff. What now? Alltså så jävla. We'll talk later. Alltså på riktigt, vi skjutsade runt henne i stan. Det är någon annan som har fattat det. Alltså det är så galet hörni. Okej, okej. Det vi ska göra nu är att vi ska kolla in Derelicts. Oh, vad är det här då? Chevrolet och en Volkswagen. Är det en bubbla eller? Och sen har vi den här fullscreen. Har vi en kvar. Part fun, zoom clue. Okej, pin to map. Så vi letar efter en sån där. Och är det en motorväg? Alltså är det en motorväg? Är det här? Nej. Vart kan det vara då? Och sen, gud varför vi är här igen alltså. Det där den ska vara. Eller, jag ser inte fel va? Det ser ut som den ska vara där. Jag tror det. Okej. Okay. Då gasar vi dit. Och här har vi kyrklockat alltså. Vi måste ha sådana skallar som det mot att skallar alltså. Så coolt. Oh my lord dock, det här spelet alltså, det börjar bli spännande. Det börjar bli riktigt spännande. 1,76 km bort hit så ska vi. Let's go, let's go, let's go. Jag hoppas det var rätt till jobbet också. We're gone Audi. För en massa Derelicts hämtar nu. Vi har två stycken E plus den här Mustangen ifall vi lyckas hämta och hitta den. Jag undrar vad vi ska göra till klass för. Alltså, man också kommenterade förut när vi gjorde om våran... vi ska leta högt upp förresten. Det är jättemånga som kommenterar att de alltid är så här högt upp. I alla fall de andra dritarna. Så vi ska kolla först... Eller först kolla högt upp och sen så kolla hur jag ser den. Nej, men någon som kommenterade när vi gjorde om vår Fairlady till en runnerbil. De bara, nej det borde ju Mustangen till en runnerbil. Eller till runnerbil. Och jag håller med. Runnerbil är fly från polisen, köra snabbt, banka och bonka. Då känns det som det är grymt bra match alltså. Oh my god. Kan vi öppna kameran nu? Ser ni någonstans bilen ska kunna vara? Vart kan bilen vara? Vad är det här? Oj, kolla, fågeln bara kommer shot. Oh lordy. Okej, det här var rätt galet. Åh. Oh my god, alltså prisa gudarna här nere. Okej, okay, jag tror... Jag hör den piper. Okej, okay, vi har egentligen, alltså... Jag har åkt runt här en bra tag, ska ni veta. Jag har åkt runt här riktigt länge. Ska inte ljuga. Det har varit en bra liten rundtur på hela kartan typ. Alltså jag har åkt runt överallt här och letat. Kom igen. Eller? Åh, oh, vi gjorde det! Oh my god, vad tur det var, Jag trodde inte vi skulle klara det, men det gjorde vi. Pick up the early part, oh god. Mina vänner, här tar vi tag. Vi fick den, vi fick den. Okej. Nice, set complete. Mäktigt hörni. Riktigt mäktigt, vi ska kolla för att hitta vart den här chipet är någonstans. Det var ett chip här som vi kunde ta det. Jag skulle säga att den är typ så här rakt ut här. Och där, där, okej. Rakt fram där alltså, jag tror inte vi kommer få den här. Men vi ska göra ett försök, vi ska göra ett bättre försök, okej. Okay. Så typ en kurs på det där. Full nitro. Nu kör vi. Nu kör vi fortfarande på rätt kurs, eller? Nej! Vi var för långsamma och för lite fart. Okej, okay, annars dock inte dåligt. Nu gör vi så att vi drar till garage. Vi ska pimpa upp den här bilen alltså. Vi ska pimpa upp den här bilen så bra. Jag är taggad, jag ska inte ljuga. En Mustang liksom. Hur coolt som helst. Okej. Where are those derelict parts you told me about? Let's do this, son. Rav sa, let's do this. Här har vi den. Vi ska reda och bygga den. Släkt derelict. The race build? Race build? With a drift build, you'll have no drift build. Drag build. Drag build. A runner build. Runner. The off-road is a setup that'll give you the grip and shock. Jag tycker vi kör runner. Jag tror det blir coolt med runner Mustang. Tycker inte det. Alltså fatta vad mäktigt. Runner Mustang. Åh, oh, vad fin den blev. Ja, jag tror det blir mäktigt. The Feet a Roaming Racer. Okej. Okay. Oj, vilken. Jag var trasig. Okej. Okay. Ghost Games bumper splitter. Vad ska vi köra på splitter? Här då. Jag inte tog headlights. Inget för galet. Vi tar de här sista då. Alltså vi vill hålla lite av originalkänslan. Men ändå
ändå biffa till den så att den, inte, så att den blir vår egen liksom. Det ska bli en biffig mördarbil, det är vad jag tänker. Det här är en biffig mördarbil alltså. Det här blir fett. Front fenders, alltså vi kan verkligen göra en gammal rostbil alltså. Det vore lite kul att göra en rostbil, jag ska inte ljuga. Rims har vi, åh, vi har super rims nu. Vi har super rims nu, vi bytte in. Alltså allting med den bilen bara finns i rost alltså. Okej, okay, vi kör Wursteiner. Edit primary paint så kan vi måla om den alltså. Okej, okay, kan vi köra typ så här. Vi kör lite så här, inte så svarta. Oj, vänta, jag borde tagit front rims, jag borde tagit alla rims. Apply to all rims, okej. Okay. Edit secondary paint, åh, då kan vi måla om här in också. Häftigt. Apply to all rims, och sen change size. Oj, mäktigt, jag vill låta den vara på den här. I bakfälgarna förresten, brake discs. I bakfälgarna fixar det förresten, jag är inte helt säker alltså. Nej, de inte. Åh, det är jobbigt. Kan man, jag hoppas man kan göra det. Jag tror man kan göra det i det här spelet, men det är bara att vi missade. Complete 3 speed trap activities. Och sen, vi tar på den här. Den här var inte rostig va? Eller? Var den rostig? Jag tror den var det. Den här var inte rostig dock. Okej, rim så tar vi samma fälle här också. Vi vänder dem bak. Antingen kör på den här, eller den här. Okej, okay. Den gjorde om typ hela baken. Vi köper den då. Rear bumper. Vad känner vi här då? Antingen, alltså man kan göra hela vägen till rostbil. Alltså det är typ rätt roligt att göra den. Jag ska inte ljuga. Den här är lite kolfiber kör vi dock. Alltså kolfiber passar inte sån här bil. Men alltså aldrig den. Det får nog bli den här. Men eftersom det ska bli lite så här runner feeling så kör lite kolfiber. Inget sånt där trunk lid. Spoiler måste vi få. Sound system. Alltså jag har ingen aning vad det för skillnad det gör, men vi tar på den då. Och sen är vi klara då eller? Jag tror det. Då ska vi kolla om det finns någon cool cool paint job vi kan köra på. Community. Okej. Vad har de? Har de en Eleanor från Garnet 60 Seconds eller? Ja, oh, det har de. Det är klart de har det. Åh, oh, coolt. Jag tror det blir en Eleanor alltså. Eller lite mer racing. Den här såg jättefullt ut. Någon sån här galen Need for Speed musse då. Ah, Razor och grejer. Oh my god, här har vi den alltså. Här har vi den. Åh, skjut, den här såg ut. Åh, oh, det här är lite unicorn liknande. Åh, oh, det här var inte tog alltså. Lite där unicorn. Ah, unicorn. Okej, okay, jag tror vi kör på Eleanor då. Eller vad är det här? Helt rostig eller? Åh, oh, den här var mäktig dock. Den här gillade jag alltså. Såhär rostig och, men ändå typ så här i coolt bra skick. Okej, okay, den såg ju som så här riktig runner feeling. Hur ser bilen ut nu då? You car. Jag tycker den här är fet. Jag tycker den blev ascool av mig. Ärligt talat, inte dåligt alltså. Not bad. Destroyer louder than bombs. Okej, okay, jag tycker den blev cool. Det blev en riktig avsnitt med Ghostloggen också. Det blev en riktig så här mördar runner galen bil. Skitsnygg blev den där. Är det fett alltså. I nästa avsnitt kommer vi hitta på stora grejer. Tills dess dock ta hand om er. Vi hörs, ni är bäst. Slut bort det. Hejdå!